läget och så ser jag åter min strävan för min kiosk styrbord. Alltså att det ligger mera på styrbords håll. Så backar man. Sen så motverkar man och det med hjälp av ratten. Rattrörelsen. Så man den här. Fan med det. Så kan han vända håll och så kan han gå åt andra håll. Så det handlar om att man jobbar med skoporna att man inte väger på det här. Ja, det var en bra. Fast. Ja. Sen så kan det vara något med hälsa till en sjö.